Okay, nu spelar vi in. Tobias. Hej Tobias. Not me, please. Fuck, come on. Nimmst du schon etwas auf? Ich hasse es, vor einer Kamera zu sitzen und etwas sagen zu müssen. Das ist ziemlich gut jetzt. Also das finde ich Theresa. Hey Theresa. Oder eine hübsche deutsche Frau, ja. So, mach das. Ja. Oi, das war schön. This will be the best part of the film, I think. Ja. Kaffee. War das coole Thema zum Reden? Nee. So eine hübsche Frau. Ups. Close the screen, you can watch through this. But it's better to use the screen. Ja, es ist auch blöd mit dem Akku jetzt. Der andere Akku. Ja? Ja. Die hört da drüber nicht. Mhm. Jag vet inte. Okej, klockan är 9 på morgonen. Jag är förkyld och det här är mitt rum. Nu ska jag... Ja, som du ser så... Det är helt omöjligt för mig att hålla rent. Även trodde att jag skulle kunna städa när jag flyttade till Tyskland. Men nej, nej. Så här ser det typiskt ut. Vi hade också en alldeles hel kväll med datorn här igår. Så att... Ja, det ser ut som skit. Men nu ska vi gå igenom Saltsmark 3 här. Nu ska vi se. Här kommer dörren. Så. Här har vi den beriktade här toaletten med dess mögel. Och det luktar härligt. Ja, ganska säkert. Men med en kvinna och... Ja, och där är jag. Hihi. Och så går vi ut i världen. Här har vi kranarna. Och nu ska vi hem till Björn. Björn bor i våning 1. Hej. Vad roligt som videofilm. Hej Björn. Hej Ida. Du skakar jättemycket på videokameran. Jag vet. Okej. Hej då. Här bor Björn. Han kan inte heller städa.
Ja, jag vet, det är därför jag filmade. Okej, nu får jag inte filma mer. Hej då. Filma mot ljus. Nu ska vi gå. Ska vi lämna dig? Va? Har du öppnat? Ja. Ja. Det är Peugeot-affischen. Flaggan, fanan. Där borta bor vi. Kul va? Ja, nu pratar jag precis som min mamma. Det är hon hos min mor. Och. Nej, hon är vad? Smågård. Här går Ida. Kolla in bruden, va? Kolla in bruden. Ska vi gå förbi här? Ja! Kranarna. Haha. Skulle kunna göra en logotyp då? Mina fötter. Filmar du dina fötter? Ja, jag filmar ju dig också. Jag filmar dig egentligen, men jag filmar dig. Va? Filmar du nu? Ja. Jaha, ja det är det allra vanligaste uttalandet på en videokamera. Filmar du? Filmar du mig nu? Här bygger de sjukhus. Här inne låg allt någon. Kanske inte just där. Men... Jo, han ligger begravd här under. Där borta gör de parkeringshus. De bygger som en 17 överallt. Our street. Yes. I'm so den vackra vägen till skolan. En café au lait. Ett café au lait. Ett café au lait. Och alkisar. Alkisbänk. Alkis-spock. Och kyrka. Fet stor kyrka. På knappt plats. Johannes kyrka. Men nu ska vi se. Kom igen då. Ja. Våran han buddy där. Är här. Han sitter där. Vi zoomar in honom. Mannen som alltid är här. Varje dag sitter han här och tittar. Jag vet inte var han kommer ifrån. Jag vet inte vart han är på väg. Men nu kommer det en bil. We hate speed. Här kan man dricka kaffe. Det är trevligt. Männer och frauen var så kul. Va? De var fina skyltarna. Nej då. Man. Vänta, lek lite med honom igen. Jag leker med honom. Ja. Aj. Det tar jag inte, jag har sånt.
Yeah. Make the sign. Stop. Johannesstraße. Kolbenstraße. Bunte Gebäude. Ska vi gå på den här gatan? Ja, kom nu. Oops. Där var du. Wow. Där uppe bor Frans. Här bor Frans. Jag vet att din gnalle kommer vara med hela tiden. Ja. Tattoo studio. Baloo. Där borta ligger Baloo. Baloo har inte öppnat den. Evig gebojde. Här bakom ligger världens fulaste gebojde. Som tur är finns det ett träd framför. Ja, men nu börjar jag krypa fram här. Oj, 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 oj. Visst är det vackert. Där uppe bor Reinhard Suck. Hallå. Det var igång. Här har de geografi som de ska lägga ner. Här kommer slottet. Fina, ja. Fina kontraster mellan slottet och Evigborda. Två olika typer byggstilar. Slott. Kan inte hon också öppna tidigare? Ska jag knacka på eller? Knacka på. Sa någon något? Jag vet inte. Hon vill inte. Gustav Jusson, kom. Ja, kom. Du kom till sköta dit? Ja, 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 ja. De har inte hand så kvittat på mig mot sin alldeles i... Ja, så snäll var hon som just kring det här. Jag vet inte vad jag kom där i sitt Okej, nu har vi kommit förbi Evigborde. Snart här runt hörnet så kommer fantastiskt byggnad att visa sig. Här ser vi TNC-tag förresten som finns överallt i hela stan. Tycker jag är lite roligt. Jag tycker inte det är lika kul, men ja. Här under träden kommer snart det fantastiska Mensa att visa sig. Kan du sjunga din melodi? Det ser ut som det är först här. Ja, faktiskt. Det skakar och det skakar. Här, gott folk, är ingången till det. Precis, jordens åttonde underverk. Tysklands näst bästa skolmatsal. Tysklands bästa skolmatsal finns i Västerberg i Ostenbrück. Och här är skolan, eller Tysklands näst bästa. Här uppe jobbar mattanterna. Där inne dricker man kaffe om man inte röker. Precis, här det är det inte en människa där. Jag vet inte om det syns, men det är alltså helt tomt där inne. För att i Tyskland röker stort sett alla. Och nu ska vi in på studentenverk och förhoppningsvis få lite pengar. Spännande.
Och det är här. Så nu stänger vi av. Så. Det här är Anne. Online. Anne är snäll. Anne kommer till Sverige. Ja. Was hast du gekriegt in deinem Deutschkurs? Zwei. Aber schlechter als ihr? Hus. Wow. Två av Osnabrücks otaliga kranar. Två av dess otaliga hus. Tjaka. Marienkirchen, nej, vilken är det då? Marienkirchen. Där. Bra i mark. Två. Något. Ja. Vad gör du? Slott. Ser vi allt Kreuzhaus där borta? Allt är Kreuzhaus. Lingvistikhus. Datasalshus. Och här kommer någonting som är omåttligt populärt i Tyskland. Hela konceptet med open air. Open air kino. Idag visar de Whale Rider. Nej, det är på fredag. Igår. På fredag? Ja, open idag air kino. Solino. Som, ja, det som var den italienska. Så här, här ser det ut. Vi får inte med hela slottet. Slottet är stort. Och här har de bio. Supertoll. Här nere fängslade nazisterna judar. Källan. Där uppe har jag haft statistik. Coolt va? Ja. Och jag har bara hängt här. Och Ida har bara hängt här. Hon är en wannabe. Wee! Andra hållet. Bussen till Neumarkt. Tjoho! Här nere ligger den beryktade B10-salen. Wow! Här i slottsparken så planterar de alltid nya blommor. Det är alltid män här som håller på att gräva och fixa och greja. Vilken fin rumpa han har här borta. Mm. Kan vi zooma in den? Så finns det den här fantastiska moderna staty som någon har pajat. Och där under brukar det ligga alkisar och vila när det är för mycket sol. Ja, här har vi alkisbänkarna nummer ett. Här bakom den nakna mannen. Där sitter man alltid. Här inne ligger en knajpe bakom soptunnorna. Unikvället. Som flamman. Om vi går vidare på knajpe-teorin så har vi en knajpe här borta också. Unikeller, eller Unikum eller vad det heter. Ja. Det är också studentkrog. Ja. Ha! Looking good, Mr. Geller. Ja. Det skulle vara Graham Katz det där. Det svarar jag inte. Är det någon av dem som brukar häcka på Baiteo? Internationales gitarrenfestival. Och ännu ett open arrangement. Yes. Här nere ligger våran B10. Oj, förlåt. Vad är det för? B10 datasal. Runt. I read an article, yeah. On it, and it's sounded very good. Yes, but it's very cute, but it's mostly for small children, but I think... Yeah, but we have a small child. Yeah, so then it's perfect. So, and we, and we read almost everything. Then it's really good. And you also have all these actors running around, playing the characters. Ja. Yes. Ganska så. Koks i huset.
Ja, men det är en våning, va? Är det en våning? Ja. KGV-huset och Ida. Det är fina kvarter. Det här är fina kvarter. Mm. Så ska vi gå till stads. Kom så kom till Björe. Ja. Tolia och Andreas. It's where the water flows. It's where the wind blows. Här kommer han. Fräsch som en nykomn ros. Hej! Hallå! Hej! Er filmt heimlich. Ja. Ja. Er ist total Paparazzi inspiriert heute. Ja. Hey Björn, film mal lieber da. Klar, ich muss nur gar nicht was. Ja, okay. Ja. Oh Mann. Ne? Of course. Nein, ich habe die Aufgabe noch nicht gesehen. Oh, weißt du, gestern ist Aber Björn war da, alleine. Ja, und war geil, Björn. Ja, echt geil. Und? I was watching Friends all night. I don't want only asses in my film. No, there's also faces in other stuff. Faces and other stuff. Kleine Pakistanier. Ah, klein. Ja, ja, come on. Ja, super. Wir sind im Studentenwerk. Wow. Und hier ist Adnan. Er ist ganz groß. Kleiner und kleiner. Ja. Kann man das natürlich auch kombinieren? Fine, thank you. Jetzt sind wir im Schlosspark. Det här det brukar sitta massor med människor, och av någon anledning så gör det inte det idag. Det är blött. Ja, det är sant. Det regnade igår. Va? Det var ingen spa, det är fontän. Nej, och här brukar också vara fontäner. 6 stycken, 3 där och 3 där borta. Och där borta brukar det vara 312 punkare varje dag. Ja,
funkar det med deras hundar som springer runt och ja, bajsar och juckar varandra på benen. Jagar frisbees som inte tillhör. Det här är då slåss. Oj, vad stort. Backa ner. Ja, nu får vi backa lite. Ja, det blir mindre och mindre. Vi tittar lite på mensen under tiden. Vi är ute i kafeterian, uteserveringen. Här har vi en tysk med sina hundar. Nu ska jag nog kunna få in slottet på kameran. Ja, ganska tjusigt, eller hur? Det är alltså såna här par det brukar vara helt fullt av i den här parken. Så sitter vi och kyrfilmer om. Och här har vi funkarna. Folk. Tyskar i massor. Det är en gammal tant. Ja. Was muss ich sagen? Ja, du kannst. Hallo. Hallo. Aus Osnabrück. Fertig. Ja, okay. Aber so schön mit der Sonne da oben und alles. Ja, genau. Osnabrück ist eine schöne Stadt eigentlich. Ja. Ne? Wir haben. Für so einer Spanier. Sonne. Sonne scheint. Sowas gibt es in Spanien nicht. Sonne? Genau. Genau. Ja, kann sein. Ja, also wir haben diese Kamera. Darf ich ein bisschen? Ich glaube, wir sind ein bisschen später. Just den här mannen lurade mig att gå med i Alma Mater. Så nu får jag 15 mil i veckan från denna man. He's mean. Han ser ut som Per Elofsson i brillor. Yes, med kusin. Ah, nu kommer människor i vägen. The Ragger. The Ragger som vi kallar honom. Så ser den här så ut. Hallå. Han är jättelik sin kusin. Det är rätt roligt. Titta bara, så liker han och så liker han. Det är ju samma person. De båda ryssarna. De båda ryssarna. Och då pratade jag bara 30 sekunder. Aha, så länge ska det se. Ups. En stund. Nej. Måste du träffa sagt? Nej, egentligen inte. Hallå Schweden. Genau. Wie sagt man hallo Schweden? Hey Sverige. Hey Sverige. Hey Sverige. Okay. Sverige. Sverige Schweden. Ich möchte was sagen. Ja. Hey Sverige. In Snowa kommen wir seldom insam. Das bist wahrscheinlich du. Noch einmal. Ich dachte, das wäre Schwedisch. In Snufa kümmer seldam ensam. Seldam ensam. Aha, okay. Erste Wort habe ich nicht verstanden. In Snufa. Snufa. Snufa? Ein Schnupfen? Aha. En snuva, jaha, okej. Okay. Ah, en snuva. Det är så klart. Ja, es ist nicht einfach. Sag mal den Satz. It's very close. Nej. Was? Per Elofsson i glasögon. Ja, det är Tolia. Hej Tolia. Har du en hälsning till Sverige? Ja. Har du en hälsning till Sverige? Hej Sverige. In egen hälsning. Ja, tack. Nicht mehr. Nicht mehr. Aufhören. Hej Adnan. Ich bin dann wo hier mit dem Taxi nach Hause gefahren, sondern bin ich mit dem Hund durch den Regen nach Hause gefahren. Många händer med intressanta frisyrer i det här landet.
ich habe diese große Straße ja. Da oben Straße. Ja, das ist dann, ja, aber da hat es von der Mir die gedauert, die leider nicht. Hallo, Wechseln wir jetzt. Oh, was ist das? Das ist Nachos. Habt ihr das heute? Ja. Scheiße, ich mache Fotos von euch, weil ich habe das für Jean-Marie vorbereitet. Er hat Geburtstag. Sonntag. Ja. Und das ist sein Osnabrücker Foto. Sei noch was wenn's geht. Ja, jag sa det. Någonstans. Jag sa det, hejsan Sverige. Hejsan Sverige. Genug, hejsan Sverige. Hejsan Sverige. Och jag har också kan ni ta mig? Jag har inte haft fina interaktioner. Det är bara Leute. Inne i vänstra huset. Och här är Sif. Hej Sif. Snäll. This is dein Kamera? No, this is Tobi. Very nice to put it in your face, huh? Just wanted to have a... And here are all the English people. Machst du das für Tobi? Nein, ich mache das für mich und Björn. So wir alle sehen können. Später. Oh, eine schöne Erinnerung. Ja, und ein schönes Buch. Our beautiful friends. Mensa. Trappan till maten. Jag skrev fel. Jag skrev inte vad jag hade tänkt, så jag fick jag skriva fel. Jag kommer här. Hej, hallå! Hej, Rafael. Hallå, Björn. Du är på TV. Jag finner din film, Ferienfilm Anne där. Ja. Så, sag etwas schlau. Ich weiß nicht so. Ja. Du kannst eine Grüße zum Anna Peter. Okay, alles klar. Also, ja, also ich wünsche sie gute Ferien in Italien und so. Und ja, noch Frieda, aber also, vielen Dank noch für deine Arbeit jetzt. Ich bin auch noch nicht im Urlaub. Also, ich bin T-Shirt und so, aber auch noch nicht im Urlaub. Und ja, ich hoffe, wir sehen uns bald. Okay. Super. Okay. Danke. Ja. Yeah. Mordkern. Schwein. Toll. Beim Essen, ne? Ist das die Bananen nicht? Ja. Ist die lecker? Wir sind grüne. In der Kälte. Nee, nicht jetzt. Sehr, sehr lecker. Hur ser det ut i Mensa? Mm. Du visar att du har fått pommes, ser det ut? Pommes, Fleisch. Lecker. Was gibt's hier? Hier gibt es Zucchini. Zucchini mit Käse. Mit Käse. Ist lecker. Knochenfleisch, ja. So sieht das aus. Das sind Pommes mit Mayo. Pommes mit Mayo. Mit Mayo. Spezialität Mensa aus Osnabrück. Ja. Und oh, ein Salatteller. Das ist echt gut. Ja. Ich kann
Komm, Björn, was gibt es heute Leckeres? Ja, heute gibt es etwas Schweinefleisch mit Kartoffeln, Gemüse, Mensa. Und es gibt Quark, Salat, Cola. Das ist ganz gut. Richtig. Und du wieder? Ja. Alla dessa koppar är alltså stulna i stort sett. Det finns bara några få kvar. Sen går man bort hit. Har man tagit upp glass och tar det ut. Det här är roligt. Titta vem som är där. Oj, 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 oj. Das ist unsere Freunde. Ich war so schockiert, ich habe die Zeitung gelesen, ich habe schon diese, und das war auch deine Geburtstagsparty. Oh, her kann mich schon fassen. Video. Wir machen ein eigenes Video. Ja, wo das jetzt Tante und so mit Tabatata. Wie bitte? Nein, schwierig. Ja, ich dachte, ja, das kann ich nicht verstehen. Und ich habe gesagt, ja, echt. Wo ist eigentlich ein Wort? Ja. Jag ska precis till Stadthallen här och säga till att man är Stadthallen. Nu är vi i Osnabrück City. Oj, vad skapligt det är. Nej, men inte, kan jag inte filma. Säg något informativt. Café och bas till låt. Åh, jättebra att gå in med faktiskt. Nu blev det lite bättre. Så, här har vi Riva Café. Där har vi suttit några gånger. Lite chickimicki. Och här ser vi. Ja, vi kom som glück aus Osnabrück kampanjen fortsätter. Ska vi gå till turistbyrån eller? Ja, inte. Vad ska vi komma till?
Klassiker. Bist du noch da? Irplats. Irplats. Där kan vi köpa allt och inget. Himlen. Där köper vi allt. Ska vi bara hitta ondskan också? Ondskan? Ja, eller det var ju hon. Frau. Ja, just det. Trots att vi nästan bara träffat trevliga människor så finns det ondskefulla människor. Ondskefulla administratörer. Brillor. Jag behöver brillor, men jag orkar inte. Men där, sätts på stopp. Okej, här har vi Fontanella som är kanske det absolut bästa glassstället som finns i hela Osnabrück i alla fall. Här kan man köpa äkta hemgjord italiensk glass som är, ja, I Tyskland, ja. Äkta italiensk hemgjord glass i Tyskland. Ja, här är en brud som Björn vill att jag ska filma. Så jag gör väl det. Så har vi en liten stjärt. Så, nu filmar jag något annat. Så, nu har vi tillfredsställt Björns lustar. Ja, och här har vi, ska vi se så inte skadar mig. Oj, fel håll. Nej, det gick inte. Ja, men det är ett tyst hus i alla fall. Totalt stort och nyrenoverat. Tyst hus till. Jättesnyggt. Den tyska arkitekturen är väldigt varierad. Den här har vi ett lite finare tyst hus. Fachwerk, Heus, Haus, Heus. Här, nu ser vi lite bättre hur det där ser ut. Ja, det är trevligt. Längs den här gatan finns det gamla stadshuset. Ser vi precis här borta. Men först ska vi in på turistbyrån. Se om vi kan skaffa lite Ich komme zum Glück aus Osnabrück bykort. Så, tjus. Turistbyrån och nu är vi framme vid en kyrka. Skulle du vilja vara där uppe i det? Nej, fy 17. Ja, när det blåser lite. Vi ser här en fantastisk trappa de har upp. Den är rätt rejäl. Sen har vi Osnabrücks berömda stadshus. Där kontraktet för det västfaliska freden skrivs på. Oj, det här var verkligen en dålig vinkel. Ja, vi går bort lite. Här är Altstadt. Fast Osnabrück har inte så mycket till Altstadt eftersom att allt var, blev jättemycket bombarderat under världskriget som har byggt upp. Och det faktum att Osnabrück är en liten håla. Ja, Osnabrück är en liten håla, så Altstadt är ett kvarter. När Altstadt var igång så var det lite. När det fanns en Altstadt så var det en by här. Ungefär. Och här är ett jättegulligt café där vi tyvärr bara har varit en gång. Där Okej, Björn har varit där två gånger. Tre gånger till och med. Det var fantastiskt. Jag har varit där en gång. Och där finns det gamla stamtanter som dricker alkohol mitt på dagen. Här är stadshuset. Titta, så fint. Här vi zoomar ut igen. Så ser stadshuset ut. Stadthalle. Wow. Och där kom Björn. Och nu ska vi någon annanstans. Ska vi gå nu? Här är en utgrävning av någonting. Här är ett hål. Konstigt, konstigt. Inga skelett. En äkta arkeolog. Tänka sig. Undrar vad de hittar. Gammal husgrund. Med. Bakgator i Osnabrück. Lite klotter. Det är mycket klotter i Osnabrück. Ja. Nej, det var inte så spännande. Countdown. Dum, dum, dum. Dum, dum. Dum, dum. Dum, dum, dum. Det mest spännande med det här stället är att de har strippade tv-apparater här inne. Och telefoner på borden så man kan ringa till varandra. Och massa idioter ringer till mig.
massa pojkar blir jätteglada att se Ida här inne och ringer till henne. Ja, och ingen vill visa sig. Och Ida säger att de är komiska. Ja. Här är Sonderbar som är jättekänt som vi aldrig varit inne i. Eller jag har aldrig varit inne i alla fall. Studenten Hefe. Mm. En, se här. Studenten Hefe. En Hefevarsen för 1,90. Billigt. Det är okej. Bara för studenter. Vad har vi med? Vi har Soundgarden. Sen har vi sex grejer här framme. Vintergatan. Det här är Vintergatan. Här är Vintergatan. Det hade vi inte en aning om. Nej, det hade vi ingen aning om. Vi har blivit inbjudna dit flera gånger den här terminen utan att gå dit för att vi inte hade en aning om vad det var. Playhouse. Nu vet vi. Stoppa. Social Hilfe ligger här. Mellan Playhouse och Knipes. Yes. En typisk tysk taverna med tapas. Kanske. Biergarten finns lite överallt. Gammalt hus i alla fall. Det finns som ett utseende. Säg det igen. 6666. En av oss med byggs sex shoppar. Man kan... Se, här står de utanför och låtsas som inget. Ja. Kan man göra väldigt suspekta saker. Mycket suspekt gata detta. Här finns suspekta barer och... Ifall man förälskar sig i någon i sexbutiken så kan man gå här och köpa en bröllopsklänning för alla pengar man har. Där inne. Aha. Turista. Vad är det hon tar foto på egentligen? Kan det vara en vildsint tysk husmor? Ja, det kan det vara. Ska du pumpa upp lite vatten i det? Ja, jag får pumpa det ett tag. Är du säker på att det funkar? Nej. Jag tror inte det gör det. Du ger upp så lätt. Ja, men du kan ju testa. Nej. Här har vi grymmaste statyn i stan. Man har alltså spik genom skallen. Just det. Symboliserar folkets lidande under kriget. Här har vi för övrigt en ganska schysst konsthall. En omgjord kyrka. Hej Mattias, du måste etwas sagen zu uns. Ja, die Sonne scheint, es ist ein schöner Tag. Und ja, ich fahre nach Hause. Ohne Bart. Ja, wo hast du dein Bart? Kommt es zurück? Ja, wenn sich eine Frau das wünscht, dann kommt er zurück. Gut. Es haben sich Frauen gewünscht, dass er wegkommt. Und wenn sich Frauen wünschen, dass er wieder drankommt, dann... Dann ist es da wieder da. Ja. Alles für die Frau. Genau. Alles für die Frau. Ja. Hast du noch zu viel, Gabriel? Ja. Nee, nicht von mir. Det är Ida och Mattias. Så söta små människor. Ja. Souvenir nochmal. Ja. Okej. Okay. Ska vi? Tack och adjö. Ja. Tack och hej, leverpastej. Sto etta? Wenn ihr Schwedisch, ich kann auch Russisch sprechen. Polnisch. Okej. Okay. Ciao. Albo po polsku. No, do widzenia. Do widzenia. Okej, här är Salzmark. Här bor jag. Tänkte du säga det? Här kommer två människor. Ja, nu ska vi se. Här uppe sitter då Cecil och Teresa just nu. Som jag bor med. Cecil. Ja, nu slutar de vinka. Där sitter Teresa med sina fåglar.
med två jättefula undulater som är helt mesiga. Så som man vill. Sen kommer vi till Björns våning. Dönerhaket. Anatolian. Okej, nu är vi på väg till... Här borta ligger han. Jag zoomar in. Bye, Theo. Bye, Theo. Sam. På hörnan växer en björk. Det är det mest trafikerade hörnet. Den bara växer här. Titta. Där får hon växa. Den har nog stått här i 100 år. Men här ligger Theo. Det här är alltså bögklubben på hörnan. Ja. Så ser den ut. Kulturinrättning. Något av det snyggaste vi har är den gamla nedlagda macken. Här har vi Sikurungsfirma och Turkajreisen. Precisjongen och Turktur. Öger Turktur. Ja, det är riktigt snyggt. Ja, det är hans fönster. Joho! Och här bor vi. Nu är vi hemma hos Björn. Den här är hans soffa. Här har vi tillbringat många timmar. On usually working couldn't. Här är Björns porrlampa. Se om Björn har diskat idag. Nej. Det är Adrian. Okej, det är Adrian, säger Björn. Oj, så smaligt. Ska vi upp där. Här är Adrians Shakira-plansch. Ja. Nu är vi inne i Adrians rum. Adrians stora säng. Med Hebenoa-planschen ovanför. Och hans Pink Floyd-samling. Han är otroligt intresserad av Pink Floyd.